Det här är ju alltså, typ en sån nice här i min liv, så jag kommer aldrig vilja stiga av mig. Jag känner mig typ såhär lite nere över den här resan. Just för att jag vet att såhär nice kommer inte kunna ha det varje gång. Nu så har vi kommit till vårt rum. It looks good, I must say. Tidigare så bor vi på ett hotell som har XL Beach Club här nere. Visst inte det, så det är stranden här ute också. Sjukt fint. Nu är vi uppe i atmosfär. Wow. Eller nej, inte atmosfär, jag skojar. Burj Khalifa. Helt sjukt. Alltså sen jag var här för exakt ett år sedan så har de byggt en kanal här, ser ni? Man bara, okej. Okay. Snacka om att de är snabba på sin sak. Det är så högt, det är helt sinnessjukt. Kolla det här. Sjukt högt. Jag tycker nästan det är lite häftigare i atmosfär, för där så får man ju gå en trappa, det första man gör, gå en trappa ner liksom. Och när man går ner för den trappan, då känner man så här, åh herregud, för att den liksom går precis längs med fönstret. Men det är ju jäkligt högt upp. Helt sinnessjukt. Pruta. Här kommer Ove Sundbergs nummer ett. Okej. Okay. Är du redo? Ja, syns inte jag. Desert Safari! Yeah! Hello, kitty. No, I'm not.
Thank you. So, he actually ate. Did he actually eat some of my hair? Dricker bubbel och äter mat. Jag har precis ridit på en kamel också, första gången i mitt liv. Det var kul men obehagligt. Okej, så Molly och jag är på en kameltur! Alltså de är så beniga! Så det är helt sjukt, känns som jag sitter på en stål. Det är liksom verkligen så här. Vill du hålla? Du är så himla guppig liksom. Jag vet. Så mysigt. Hello guys. Hello guys. So, it's Morgan and Ola Conny in the house. Vem var du sa vi? Morgan? Jag är Ola Conny. Nej, jag är Morgan. Nej, jag är Ola Conny. Nu har Molly och jag lagt oss vid poolen. Okej, vårt hotell hade ingen pool. Så vi skulle gå till W. W's pool var bara skugga. Sen gick vi till St. Regis eller något. Och här är sol. Men det är lite kyligt. Men det är nice. Inne på V's svit. Helt okej med rund säng. Utsikt över Dubai. Alltså kolla vad fett. Och sen kommer man in här. Till duschen. Och panoramafönster. Hur fantastiskt är den här utsikten? Yes. Så fint. Men alltså, tänk bara som balkon. Ja, where's coming from where you're at? Where are you at? Man kan liksom skylla på brorsan. Hejdå! Hur känns det att åka hem? Vad tycker du om Dubai? Kommer du åka tillbaka? Ja, det här var verkligen första och absolut sista. Det är så bra. Men du ska till Aruba. Så du ska inte klaga. Skål! För en trevlig. Vad är du läser för någonting? Jag läser dagens meny. Ja, vadå? Men om det går upp i dörren jag ska ta rum på, jag vill ha den här. Jag vill ha vit duk på den. Ja, jag måste erkänna att det passar dig väldigt bra faktiskt. Ja, du smälter in bra där. Väldigt trevligt med lite mushroom soup och sallad.